Hej och välkomna till Tilläggstid 2.0. Adelarsons podd om damfotboll. Idag BK Häckens mittfältare Julia Karlernäs. Efter en säsong som utlandsproffs i spanska Sevilla värvades Julia till BK Häcken inför förra årets säsong. Lite överraskande tänkte sig Häckentränaren Julia som back, men hon var snabbt tillbaka där hon trivs som bäst. På det var också där hon firade triumfer när hon ledde Piteå till SM-guld 2018. En bedrift som gav henne titeln Årets mest värdefulla spelare på Fotbollsgalan. Någon ordinarie plats i landslaget har det ännu inte blivit för Julia. Men kanske kan hon bli en joker under sommarens EM-slutspel i England. Innan dess ska hon och hennes lagkamrater ta upp kampen med Rosengård om SM bucklan. Vi får också veta vilka spelare i BK Häcken dans och sångglada Julia helst skulle bilda kör med. Och så avslöjar hon också vem hon helst trycker till lite extra under 2022. Spoiler alert. Det är inte en spelare det handlar om utan ett helt lag. Julia Karlenäs du kom in mot Hammarby i semifinalen av Svenska cupen och bidrog starkt till segern. Hur kändes det? Det kändes bra. Det var ju en väldigt jämn match. så att Det kändes kul att få komma in och bidra med, med energi. och, och, så där. och ja, Sen att vi lyckades vinna i förlängningen kändes ju superbra. Mm. Hur, hur går tankarna när man är på väg, in, på väg att bytas in när man står där vid sidlinjen? Är man nervös eller vad, vad, tänker man mycket? Nej, jag brukar inte tänka så mycket utan jag brukar bara försöka läsa av liksom, läget i matchen, vad, det är, vad behövs liksom, i matchen. och så försöka liksom bara komma in och man vet ju att man har liksom pigga ben och att man ska vara mycket piggare än alla andra så att ja. jag brukar bara försöka liksom komma in och bidra med energi och se vad som behövs just i den matchen. Du har kommit in en del från bänken. När tar du en ordinarie plats i startelvan? Eh, ja men snart. Snart? I imorgon eh. på premiären alltså? <laughs> jag vet inte. Jag vet inte på hur snart men det är ju mitt mål såklart absolut. Mm. Eh, men jag vill starta men blir man inte frustrerad när man inte får starta? Jo, det är klart. Alltså. Jag tror inte att alla fotbollsspelare vill ju, vill ju starta såklart och det, det vill jag också. Sen eh, handlar det om att hantera den frustrationen liksom och göra sitt bästa. Och, eh, jag vet att jag, att jag har inte har liksom nått min topp och jag vet att när jag gör det så, så kan jag ta en startplats. Så det är dit jag siktar hela tiden. Mm. Är det långt kvar tror du? Nej, det Nej. tror jag inte. Jag, jag känner mig ändå i bra form och så, så att det, det är mitt mål hela tiden. Mm. Liksom. Men vi går tillbaka i tiden. Du började i Västanviks AIF. Vad är det för klubb? Ja, men det är en klubb i, i Torsby då, som jag är uppväxt i, vid, i Värmland, ganska litet ställe. Eh, och där började jag spela med mest killar. Vi var ett blandat gäng, men det var mest killar så att det var ja, ett ett lag nära där jag bodde, jättekul gäng, spelade med killar och så spelade med damlaget när jag var typ 13. Så det var där det började, jättefin klubb. Du är, det låter inte som att du är från Värmland? Nej, jag, är väl, jag har väl tappat ganska mycket av värmländskan, ja. flyttat runt mycket och så. Så att den, har, den har försvunnit mer och mer, men uh, ja. men, är det, men är det, det Sven-Göran Eriksson och uh, Sven-Ingvars uh, och, Sven och Färjestad som är, du gillar då? <laughs> ja, jo men så kan man säga det. Det är mycket Färjestad i Värmland och ja, Svennis. Det är klart, han har gjort det bra. Sen, mm. ja, mycket dansband, ja. mycket bugg. Ja. Uh, varför blev det fotboll och har du prövat andra sporter? Mm, jag har prövat många olika sporter men uh, fotboll har alltid funnits med. Jag började spela mycket i skolan och så där och sen uh, tog min pappa med mig på en fotbollsträning och tyckte det var Superkul från dagligt, men jag håller på med många andra sporter också, typ handboll, friidrott, eh, aikido. Mm. Äh, va? <laughs> aikido. Vad är det? Det är, typ, ja, det? det är när man håller på med pinnar va? Eh, ja, eller det är typ lite självförsvar, lite som eh, lite karate. -liknande, liksom. Är det som igång? Falugong. Eller qigong eller, eller vad det heter. <laughs> ja, var lite mer såhär kampsport liksom. Aha, lite så. Aha, aha. Men det, det är många som har spelat handboll. Mm. I, till Johanna Kaneryd, du spelare. Ni kunde ju sätta ihop ett litet kopplag på vintrarna. Ja, det är mycket möjligt. Ja, ska, det kan vi göra faktiskt, så kan jag vara tränare för er. Vet ja, går mm. Handboll. Ja, faktiskt. Sen drog du vidare till Malbacken berätta. Mm. Eh, ja, men Mallbacken är ju eh, liksom ändå ett stort lag i Värmland, ett damlag eh, och ligger väldigt nära eh, Torsby där jag kommer ifrån. Så att det var väldigt naturligt. Jag började träna med dem och sajna med dem när jag var 15 eh, och eh, fick ganska snabbt en, en plats där. Eh, vi var ett jättebra gäng, jättebra lag och ja, det var väldigt viktigt för mig för att få spela mycket bra matcher. Eh, på elitnivå och ja, det hade en jättebra tid verkligen i Malbacken. Vilka spelare var det du spelade med då? Är det några som man känner till? Ja, bland annat Mimi Larsson mm. som spelar i Rosengård nu. Vi spelade länge ihop och ja, några andra spelare också. Katie Fraine bland annat, målvakt. Ja, lite mm. Så olika. det var några stycken eller efter en säsong gick du till Hammarby mm. och sen gick du tillbaka till Malbacken. Varför? Mm. Eh, ja, men jag gick till Hammarby, eh, jag hade varit ganska länge i Malbaken, fem år tror jag. Och kände att jag behövde, liksom, jag ville testa på något nytt. Eh, och eh, då kom Hammarby upp som ett alternativ. Och tyckte det var, verkar vara en väldigt bra klubb. Eh, jag tyckte om liksom, känslan i klubben, familjär och mycket publik. Så då testade jag på det. Ehm, hade ett bra år, det var ett tufft år. Vi var nykomlingar då. Så vi åkte ur allsvenskan det året. Var det då när Julia gott spelade också? Nej, hon hade inte kommit dit ändå. Utan det var mm. 2015. Mm. Så vi åkte ur då och då, eh, då gick jag tillbaks till Malbaken som mm. var i allsvenskan. Ehm, ja, så på den vägen var det. Men du trivdes, du trivdes, trivdes, trivdes du i Hammarby eller var det i ja. för stor, stor, storstaden? Nej men jag trivdes bra, det gjorde jag. Och som mm. sagt det var väldigt liksom, det, det är en speciell liksom, känsla där och så. Så att, det, det var mer att vi åkte ur, jag kände att jag ville fortsätta spela allsvenskan. Mm. Eh. Men det känns som att du verkligen hittade hem i Piteå, varför valde du att gå dit? Eh, jo men efter Malbacken där mitt returår i Malbaken så hörde Piteå av sig och eh, jag hade egentligen då, jag hade gjort tre säsonger i allsvenskan då eh, men jag hade alltid liksom varit i, i bottenlag eh, nykomlingar lag som kämpar för att hålla sig kvar mm. och eh, det var jättebra erfarenhet men jag kände att eh, Piteå hade gjort några väldigt starka säsonger innan det, eh, det kommit trea eh, några år idag tror jag och Jag kände att det var min chans att liksom få spela i ett lag med, liksom, som ligger högre upp med lite högre tempo. Och, och tyckte att det var också många svenska spelare som hade varit där och utvecklats mycket. Mm. Så jag åkte upp dit och på och fick en väldigt bra känsla av, av tränaren och, och klubben. Och så, så då bestämde jag mig för att, för att ta det klivet. Mm. Hade du andra alternativ vid den tidpunkten också? Ja, jag hade, jag hade väl lite andra alternativ men det var ändå Pitio som, som kändes bäst och som, som var mest lockande. Så mm. att, då blev det det. Beskriv, beskriv din, din roll på mittfältet i Piteå. Mm. Nej, men i Pitio hade, hade jag en roll på, på innermittfältet. Vi eh, jobbade ju mycket med press i, i Piteå. Ett väldigt högt aggressivt försvarsspel under min tid där. Ehm, så det var en roll med mycket liksom kliva upp högt i banan och pressa högt ehm, och också jobba hårt, kontakt som ett lag. Ehm, vinna mycket boll och sen spela attackera snabbt framåt. Ehm, så att eh, jag fick ta en, en, en stor roll där och det utvecklade mig väldigt mycket. Eh, och, ja, fick eh, mycket boll och, och vinna mycket dueller. Och, och så fick jag lite mer eh, offensiv roll än vad jag har haft tidigare. Att jag kunde löpa in i boxen också och komma mer till avslut och så också. Mm. Men det, är högt, det är lite som ni vi spela i Häcken, högt, högt, hög press. Ja, ja, men det är det. Och det är ju någonting som jag verkligen älskar. Jag älskar att få liksom, kliva fram, få sätta hög press och vara aggressiv. Så att det, det passar mig och, och jag gillar det. Så att det, det tycker jag är jättebra, det mm. vi gör nu i Häcken. Hur skulle du beskriva Piteå som klubb? Ja, jag skulle beskriva det som en... Men liten, eh, ganska liten och familjär klubb som eh, som har en bra organisation. Många, även fast det är en, en liten klubb i en lite mindre stad så finns det väldigt många som är engagerade så att det finns ett stort engagemang runt klubben och eh, som tar liksom hand om sina spelare. Och eh, jag upplevde att när jag var där att det fanns en väldigt, en, ett driv hos alla i spelartruppen och, och vilja bli bättre och att alltid vilja vinna. Mm. Eh, och det är någonting som jag har tagit med mig därifrån att om man kan skapa det i en grupp så, så är det väldigt utvecklande och det, det gör att man utvecklas hela tiden. När det var pandemi där så vet jag att den här publiktutan eller publikljudet den var ju inte den av det bästa kvaliteten. Nej, den får, ni, där får du skicka upp en hälsning att det får de bita. Alltså publik... Ljudet ja, de hade ju någon högtalare. Ja Anne. just Vad var det för något? Ja du menar det här, vi hade typ spelat in äh, lite så här äh, hejarop på jag Som de satte på så att det skulle kännas som att det var folk på arenan när det inte var det. Ja. Så då hade vi spelat in äh, lite sån här äh, wow. Ja. Och, applåder och sånt. Ja, det lät ju inte så bra i tvn alltså. Och de som, var, de som var där uppe heller lät ju det inte. Det kanske inte föll väl ut. Men det var ju ja, en bra tanke i alla fall. Men, mm. Kanske ja. inte var det bästa. Det, För försäsong, försäsongen i Norrbotten låter väldigt kallt. Ja det var det. Kan säga. Ja, men vi, det var kallt ibland. Det var det. Vi hade ju en sån här upplåsbar hall. Och ibland kunde det vara 25 minus och då var det kanske Ibland 10-15 minuter där inne. Mm. Det var kallt. Så får man bita ihop. Men var, det, var man glad och pigg när man gick till träningen eller kände nej att skit skiter i träningen? <laughs> nej, det var, det var ju lite tungt i början bara innan fötterna kom igång. det var inte så skönt att få ett, när man ska täcka skott på låret och sånt. Mm. Det vill man undvika de första 10 minuterna. Mm. Men, men sen gick det ändå, när man kommit igång så då går det bra. Och lite surströmming också på det vet du. Alltså jag, jag har ju faktiskt aldrig testat surströmming. Jag vet ju att det är en specialitet där uppe men det Nej jag vet inte, har du, har du testat jag, jag det? Jag älskar det, jag, jag Lotta ska ju käka surströmming så det har vi bestämt. Så det, ja, det så. Du kan få komma jag med. kanske då. ska jag komma. Ja. Ja, ja. Jag vet inte, det... nej. Ja. Säsongen 2018 gjorde ni det som ingen annan trodde på och, vinna och vann SM-guld. Vad låg bakom det framgångarna? Um, ja, det... Jag skulle säga att vi hade ett väldigt bra, ett väldigt bra lag, vi jobbade som grupp eh, väldigt bra tillsammans. Eh, sen eh, rent fotbollstaktiskt så tror jag pressspelet var det som låg bakom mycket att det gick så bra. Eh, vi hade en väldigt bra hög press och kunde attackera snabbt och gjorde mycket mål på det sättet. Sen eh, som sagt vi hade en, en grupp som, eh, som trivdes väldigt bra ihop som, som jobbade för varann och Um, som vi, vi skapade mycket energi, vi fick energi av varandra och um, fick bara mer och mer självförtroende och mer energi. Så att, uh, vi fick allt, allt att stämma mm. och det berodde mycket på ja, pressspelet skulle jag säga mm. um, och uh, självförtroende och energi som vi, som vi skapade i gruppen. Vad betyder träna, tränaren Stellan Karlsson för guldet och vad har han betytt för dig? Um, Ja, men Han eh, betydde och betyder mycket. Eh, han är en skicklig tränare, eh, väldigt bra taktiskt. Och eh, För mig personligen så betyder han mycket. Han fick en, en viktig roll i, i Piteå och det tror jag alla fotbollsspelare kan känna igen sig om att man, man växer när man har en, någon som, som tror på en. Och ja, det, han, är, han är väldigt duktig. Mm. Är säsongen 2018 din bästa? Um, ja, det får jag väl ändå säga. Um, jag har haft bra säsonger efter det och innan det också. Men ja, överlag, om man liksom lägger till allt så får jag väl säga det. Ja, du gjorde ju elva mål som mittfältare utsedd mm. till svenska mest värdefulla spelare på fotboll. Det måste vara ett kvitto på hårt arbete. Ja, absolut. Det, det är klart. Det, det var mycket som, som kom liksom det året och många år innan som, har, som man har gjort ett stort jobb. Så att det, det var kul. Allt kom på vann du någon boll eller vad var det för pris? Ja, man får, någon, man får ju någon glasboll där på fotbollsgalan. Har du kvar den i bokhyllan? Ja, den står hemma. Ja. <laughs> <Just>. <laughs> ja. e 2019 fick du pröva lyckan i landslaget men kom tyvärr inte med till VM i Frankrike. Har du gett upp landslagströmmarna? Eh, nej, det har jag absolut inte. Eh, sen så eh, försöker jag inte liksom fokusera på att ja, jag ska med till landslaget utan eh, försöker mer fokusera på att komma tillbaka liksom, i prestation eh, och prestera. Eh, så det, jag känner ju att när jag presterar som bäst så, så kan jag vara med där men det är liksom inget jag tänker på just nu. Mm. Så kanske om du har tur att du blir en joker till, till EM. <laughs> ja. ja, kanske det. Ja. Ja. Efter guldet har det gått tyngre för Piteå, varför? Um, ja, jag tror att man, jag tycker man har tappat lite av den här identiteten i Piteå som man hade när det gick som bäst eh, och det var att eh, man jobbade hårt, man var eh, obekväma för motståndarna och att man gick väldigt snabbt framåt, eh, aggressiva och eh, jag tycker lite att, att det inte riktigt är samma spelstil just nu så att jag tror att det är lite det. Lite spelarrotation också eller mycket spelarrotation och att man hittar en liten ny väg. Tror du att man kan komma tillbaka till? Liksom, tror du? Eh, till guld och så? Ja, tänker du, eller? ja. Eh, ja det alltså, det tror jag väl. Eh, sen tror jag att man behöver hitta liksom. Just nu så tror jag att det är mer att hitta tillbaks till eh, ett, ett, en ny, liksom antingen en ny identitet eller forma liksom, den. Eh, men sen tror jag att det, det finns ett stort engagemang där så att jag tror att det det kan nå högt där eh, alltid när det finns ett engagemang som det finns där. Efter säsongen 2020 lämnade du för spel i Sevilla och Spanien. Hur var den, hur var den tiden där? Mm, men det var en eh, bra tid. Det var mm, annorlunda, mycket annorlunda ska jag säga. Från ja, damallsvenskan och, och Piteå framför allt. Ehm, och eh, en utmaning ehm, fick spela på eh, Lite olika positioner. Eh, startade ibland, satt på bänken ibland. Eh, men överlag över en, en väldigt bra liksom, utmaning och eh, lärde mig mycket. Spanska också? Okay. <laughs> faktiskt, yeah, ja. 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 Jag kan spanska. Ja. Men hur, hur, hur är de fotbollen där nere i Spanien? Är den stor eller är den på väg upp? Ja, då? jag har varit faktiskt överraskad över hur, hur bra det var för jag hade väl lite den uppfattningen om att ja, men, Barcelona okay, och Real Madrid, ja. de vet man, de är, de är liksom riktigt bra. Ja. Och sen tänkte jag, ja, de här bottenlagen är väl säkert, de är nog inte så bra. Men mm. jag blev faktiskt förvånad över också kvaliteten på, på mitten och bottenlagen, hur, så pass, eh, hur hög den var. Och eh, det är en väldigt bra liga och jag tror att den kommer eh, bara bli bättre och bättre nu. Men redan nu håller den väldigt hög klass. Eh. Vilka spelare var det som var där Eller nu var, det tid? var det någon mer svenska eller var det bara du? I lag? I min ja, lag? I eh, ja, det var ju en eh, svensk tjej till, Seide Abrahamsson. Mm. Eh, och sen var det några till utländska, men mest spanska spelare ändå. Mm. Eh, men ja, lite så blandat. Sommaren 2021 valde du att skriva på för BK Öken. Hur gick det, övergången till? Eh, jo, men jag var ju i Sevilla då och eh, jag hade bara skrivit ett kontrakt som gick fram till sommaren ehm, och eh, det var väl eh, snack lite med dem och sen eh, men sen eh, fick jag höra att tecken var intresserade och eh, pratade pratade med dem och eh, jag kände att det var väldigt eh, det kändes som en, ett väldigt spännande projekt och det kändes som att tecken var väldigt bra klubb Mm. Stora ambitioner, fantastiska förutsättningar och jag kände att det, det vill jag vara med på. Så att då valde jag att, att hoppa på det och det har jag verkligen inte ångrat sen dess. Hade du andra alternativ? Ja, det fanns väl det fanns vissa andra alternativ också men häcken kändes, häcken kändes absolut bäst. Mm. Stämmer det att du varvade som tänkbar försvarare? Eh, ja, det stämmer. När jag eh, kom till Häcken så då var det ju ja, Mats Gren som var tränare som mm. jag pratade med och han sa att han eh, ville testa mig och var mig som mittback och eh, jag tänkte väl ja, varför inte, vi kan mm. testa. Mm. Eh, sen eh, så spelade jag väl några matcher som det men eh, sen flyttades jag väl upp <ganska>, ganska snabbt och jag kände väl att eh, mitt fält är där jag är bäst och där jag får ut det mesta. Men ja, har, nu har man testat. Du kanske Nästa gång kanske du blir värvad som målvakt i någon klubb. Typ. Ja, kanske det. Ja, det ja, ja. Ja. Nu har du varit en säsong på hissingen. Hur tycker du det har varit, varit hittills? Jag tycker att det har varit jättebra. Som jag sa så var mitt intryck att, att Häcken är en väldigt bra och seriös klubb och mina förväntningar är bara, de har bara... De har inte bara uppfyllts, de har gått över det. Jag tycker att det är som sagt en jättebra klubb, vi har superbra förutsättningar, vi har höga ambitioner. Och det... Ja, så ett bra lag, så att det är jättekul. Jag njuter varje dag när jag får gå till träningen och, bli bättre varje dag. Hur, hur var det att spela Champions League då? Eh, det var jättekul. Jag tycker det var superkul, särskilt med det här nya formatet med, med gruppspel. Ja, det. det känns eh, som att det verkligen kommer eh, utveckla damfotbollen också. Fler matcher och mot ännu bättre lag. Och det, är ju, det är kul att få mäta sig med de bästa lagen i världen. Det är dit man vill. Liksom, så att. Ja, det var kul. Men var det, det var lite tungt att förlora eller, eller gick ni in för att vinna varje match? Eller, liksom, eller var ni, alltså ni hade väl, hade, vi kom, på, vi håller ner siffrorna mot Bayern och Lyon. Alltså nej, vi, vi gick in för att vinna matcherna. Sen såklart vet vi att vi måste, vara, vi måste göra allt rätt om vi, om vi ska lyckas med det. Men eh, vi gick inte in med någon inställning att Liksom, vi ska spela, liksom, vi ska försvara eller bara mm. hålla nollan. Liksom. Utan vi gick in för att vinna. Eh, sen ja, Vi nådde inte riktigt ända fram. Vi, vi kollade mycket på klipp efteråt och lärde oss mycket. Så att jag tycker ändå att vi... Ja, de, är, de har ju en väldigt hög nivå och vi behöver eh, bli ännu bättre för att nå dit. Men nu, nu vet vi ännu lite mer vad som krävs och vi siktar dit. Om vi blickar framåt, hur ska ni ta guldet från Rosengård? Um, det ska vi genom att spela bättre än och, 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 och ta med poäng? Uh -huh. <laughs> och ta mer poäng. Och uh, vinna med matcher. Nej men uh, jag tycker som sagt uh, jag tror otroligt hårt på det här laget. Jag vet att vi har otroligt bra kvalitet och sen uh, handlar det bara om att få ut det och när man ska vinna någonting så behöver man fungerar bra som ett lag och jag tycker i, i år att vi har en väldigt bra väldigt bra lag, bra lagkänsla. Så att, eh, ja, vi, ja, jag tror att vi kommer få ut det och, och som sagt jag tror stenhårt på det här laget. Mm. Uh. Hur går tankarna inför cupfinalen mot Rosengård? Mm, ja, personligen jag tycker jag det är jättekul. Det är ju väldigt kul att spela sådana matcher. Mm. Man är väldigt taggad och när det liksom är en match uh, som man spelar om guldet eller om kuppguld. Så att, eh, det ska bli kul och vi vill ju alltid vinna mot Rosengård så att det ska bli roligt. Skulle du vilja vi ha en straffförlängning förläng, eller skulle vi bara avgöra med? Alltså jag gillar ju faktiskt eh, straffar. Jag gillar att ta straffar men eh, jag vill ändå att vi ska vinna innan förlängning. Ja, jag ska åka dit med er så jag tänkte då, då, ja, så jag kommer att stödet så det är bra. Ja, det är bra. Mm. Ja. Hur mycket värt är ett kuppguld jämfört med allsvenskt guld? Alltså det är värt alltså, att vinna titlar tycker jag. Det vill man ju alltid göra. så att, Det är en viktig titel. Sen såklart så SM-guld slår väl ännu lite högre. Men titlar, jag älskar att vinna och den, det slår jättehögt. Så att, vi, vi siktar på att ta hem det. Men i den är, den är inte snygg va? Den är faktiskt inte så fin tycker jag. Nej, nej. Den, är, den borde de ja, kanske ja. designa lite men ja, ja. Ja, det är symbolen, det är ja, det som är det viktiga. Vinsten ja, är, är viktiga. Sen, ja, mm. Om vi blickar framåt, vill du pröva lyckan igen ute i Europa? I så fall vilken liga? Mm, alltså det är ingenting som jag tänker på just nu utan det som jag tänker nu är att jag, jag trivs väldigt bra här och jag vill eh, jag vill liksom eh, vara här, prestera så bra som möjligt och eh, jag har lärt mig att jag, man ska inte titta för långt fram liksom så att just nu så trivs jag jättebra här och vill liksom prestera här så att ingen, det är faktiskt ingenting jag har tänkt på. Jag sa ju till eh, Rytting när sig. var är på väg upp, det är kanske är någonting för dig då sen? Ah. Ja Ja, ja, ah. ja, okej då, ja, vi lämnar det. Ja. Ja. Eh, jag har förstått att du och Madeleine Janogy är väldigt nära vänner. Hon kom ju tillbaka säsongen 20, eh, 2020 och mådde inte så bra. Hur stöttade du henne? Eh, nej men precis, vi är nära vänner. Och, nej, men vi pratade mycket och jag försökte bara liksom stötta henne och visa att man finns. Och eh, var en, bra, var en bra vän liksom. Sen så är Madde en jättebra jättebra person och det hon har gjort att eh, våga prata om de här sakerna tycker jag är jättestarkt så jag har sagt det också att det tycker det är jättestarkt och ja uppmuntrar henne att bara vara, vara sig själv liksom. Mm. Du spelar ju på mittfältet. Vad ska, vad ska en bra mittfältare ha för egenskaper tycker du? Mm. Ja, det beror ju på lite vad det är för typ av mittfältare skulle jag säga. Men mm. eh, en, en åtta då som, som jag ändå brukar spela ska ju vara... Eh, eh, ja men alltid jobba hårt, vinna mycket dueller mm. och sen eh, bra blick för spelet. Eh, fördela bollen bra eh, och sen eh, kunna... Jag gillar ju mittfältare som, som tar avslut också, så ett bra skott säger jag. Mm. Och det har du? Ja det har jag. <skratt> <skratt> har, har du några förebilder? Um, ja, det har jag väl både inom fotbollen och, och utanför fotbollen också. När jag var liten så gillade Ronald, jag Ronaldinho jättemycket. Ja. Så han var en sån förebild när jag var yngre. Uh, och sen uh, så inspirerades jag många av många i min närhet också. Men mm. ja, På fotbollsplaner var det väl han, särskilt när jag var liten. Vad gör Julia Karlnäs en ledig dag när hon inte tacklas, dra i tröjan och delar ut armbågar? <laughs> ja, ehm, då är jag, men jag tycker om att vara i naturen, ehm, vara ute eller vara med, med kompisar, vänner. Ehm, men ta en promenad i skogen eller ta en fika på stan, Ja, försöker var lite mer lugn än mm. jag på plan kanske. Ja. <laughs> jag, jag följer ju dig på TikTok och, mm. och dans och sång verkar vara en talang som du har. Är det något du tänker satsa på efter fotbollskarriären? Nej, det är väl ingenting jag har liksom planerat, men det stämmer. Jag tycker det är väldigt kul och jag tycker om att sjunga och dansa. Jag, tycker om, jag brukar sjunga ganska mycket när jag är hemma och så för mig själv. Sjunger du i duschen också? Ja, det gör jag alltid nästan. Ja. Så det, men det är någonting jag alltid har gjort och det är, liksom, det är frihet för mig. Jag tycker det är väldigt liksom skönt och blir glad av det. Så att det är nog någonting med jag bara gör på kul. Om du, fick, om du fick ta tre spelare och bilda en kör, vem i BK Häcken hade du velat ha med dig då i kören? Um, då skulle jag nog ta Jennifer Falk, mm -hmm. uh, Loose mm. och uh, Marre. Mar Marika. Ja. Marika vad skulle ni heta då? Uh, ja, vad skulle vi heta? Uh, <laughs> uh, nu vart det svårt. Uh, där får ah. hjälpa mig. Ah, ja, jag vet inte, ja, dobbarna inte vet jag inte. Okay. Ja, jag tror vi hade varit bra alltså. ja. De brukar alltid hänga på liksom, om jag, någon sjunger i omklädningsrummet mm. så kan man höra dem. Liksom, mm. De hänger på. Så att, mm. men, du är bra på att dansa, Det kanske var med i Dance? Ja. Det, ja, det hade varit kul faktiskt. Ja. Det hade inte jag inte tackat nej till. Så, så här nu nu kan du lova med att du gör det? Alltså. Jag kommer rösta, rösta på dig då. Du kommer det? Ja. ja det är bra. Ja. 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 Till sist, du är en hårding på planen. Vem i svenskan hade du helst tryckt till lite extra under 2022? Eh, oj, helst tryckt till lite extra. Mm... Ja men ni vet inte, alla i Rosengård. <laughs> <laughs> ja, det är skitbra, tack så hemskt mycket Julia för att du kom hit. Ja, tack själv. <laughs>